Glimt Sport presenteras i samarbete med Råumsmaskin. Vi tar hand om era fastigheter. Elektra Lindblad. Och Motortrend. Mattias Persson Karlsson, inte så långt kvar till seriepremiären nu. Nej, stämmer. Det är ju 17 där som vi drar igång mot Sirius borta. Stämmer. Mm, då fick jag hoppa in här mitt under förra säsongen. Vad säger du om den tiden som var där? Ja, precis. Fick ju hoppa in istället för Oskar Moberg där. Och våren var väl lite upp och ner. Fick lite coronaskit och kom inte riktigt i form igen. Och, ja, studsade emot lite på slutet. Lite domslut här och var, så att det skiljer väl en poäng till slut för att nå slutspelsplatsen. Mm, men du har nog känna på gruppen och lirarna lite. Jo, men det fick man ändå göra. Och bilda sig en liten uppfattning om vad de är bra på, vad de vill jobba med och vilka som passar med vilka lite grann då. Så att, ja, men det fick jag ändå en bild över truppen. Absolut. Det känns ju som att det laget ni hade förra året här i Karlstad, det var det bästa på många, många år. Men ni fick inte ut det. Nej, det var väl, jag ska säga, det var ett absolut ett bra lag och borde ju egentligen kanske tagit mer poäng än vad vi gjorde. Men du vet ju det där med idrott, det är en stolpe ut, en hög klubba som blir mål och vips så var vi inte i slutspel, men vi borde gjort det om vi hade haft VAR i innebandyn till exempel. Så att, det är små marginaler. Mm, vad har du gjort med laget under vår sommar för att ni ska ta det där kliven då? Nej, men framförallt försökt lägga rätt fys på rätt spelare så att de tränar på rätt saker på försäsongen. Så att de som behöver mer kondition tränar på det, de som behöver mer styrka tränar på det, så den är mer individuellt anpassad. Sen nu under försäsongen inomhus lagt fokus på att spela på flera sätt så att vi kan förändra matchbildningen om vår egen spelstil istället för att behöva ha hjälp av motståndarnas misstag då. Så det tycker jag vi har jobbat mycket med under sommaren, absolut. Alla spelare som får testa landslag också. Ja, men så är det ju. Och det är kul och det är ett kvitto på att de utvecklas. Och vi hoppas ju att de ska fortsätta med det och att andra i laget ska få en morot och se att det går ju att komma till landslaget för Karlstad också. Och att de ska känna ett driv av det och vilja utvecklas mer och kanske komma dit också. Mm. Är det några av de här spelarna som har kommit här nu då som du ser någon utveckling, bättre utveckling? Av de nya som har kommit i år? Jag ser ju väldigt positivt på en sån som Ebba Glad då, som kommer från Hagfors som är 19 år då, som tog studenten i somras, en rightback som är ju väldigt ovanligt i daminnebandyn framförallt men även innebandyn generellt, just rightspelande backar. Hon har ett bra skott, vågar fylla på redan nu, ta för sig. Väldigt spännande nyförvärv tycker jag om man tittar på de spelarna. Linnea Wahlgren, nu är det inte mycket kvar där innan det är dags. Nej, det ska bli kul. Vi är laddade, så att, ja, vi ser fram emot det. Kom in förra året från andra då, som var kanske ett bättre lag. Du gick till Karlstad som låg lite efter. Vad var det för de stora skillnader? Nej, men det är klart att ändå spelar mycket slutspel också. Och varit länge i högsta serien också, så det är klart att det har varit lite skillnad så. Men jag tycker att sen jag varit iväg så där så har Karlstad tog många kliv och jag tycker att vi gjorde en hyfsat bra säsong förra året. Mm, man väntar sig ju att ni hade lite talstora lag här, va? Så att, men det blev inte riktigt så. Nej, vi hade ju en liten dipp där efter jul. Vi hade många matcher och det skadade lite för oss. Så vi hade, det var lite tungt i maskineriet, men så det är tråkigt. Det hängde väl på ett mål liksom. Så att det är klart att det var surt när vi verkligen ville nå dit och vi hade verkligen det egna händer. Så att, men det är väl bara en morot för den här säsongen och ta oss dit helt enkelt. Vad tänker du på den här säsongen då? Nej, men jag tycker vi har alla chanser att ta oss i slutspel. Det gäller ju bara att vi har en jämnare nivå än vad vi hade och inte försöka ha den här dippen som jag hade förra året. Så att det är väl bara att köra på. Lagen har motståndet. Ni har kapacitet då på slutspelsplats? Ja, men det tycker jag. Absolut. Så tror jag att det är många som kommer slåss om det. Det tror jag, men jag tror att vi har en bra chans till det. Säsongen är lång. Säsongen är lång. Adina Augustsson här. Ny säsong på gång, vad säger du? Nej, men det ska bli jättekul. Nu har ju
Gruppen är ju nästan intakt kan man ju säga då. Vi har ju tappat några rutinerade spelare, men vi har också fyllt på med lite spännande nyförvärv. Ni hade ett bra lag förra året på pappret, men ni fick inte till det riktigt. Nej, vi hade ju egentligen en jättebra höst och sen efter jul där så fick vi en dipp som vi inte riktigt tog oss ur. Och det är svårt att säga vad det berodde på, men vi fick ju en sväng av corona där. Där samtidigt laget blev dålig och sen riktigt hämtade vi oss inte efter det, känns det som. Något annat då som du tänker på som ni behöver förbättra här nu då? För det är en ny säsong i antågande här. Ja, men precis. Alltså det vi har gjort i år, till skillnad från förra året, det är ju att vi har tränat på fler spelsätt liksom. Att vi ska kunna ändra matchbilden på flera olika sätt, det är en del. Och sen, ja, det fysiska statusen kan man ju alltid bli bättre på. Och jag tänker att i år behöver vi bli bättre på även alltså den delen då. Det kan ju vara en del att vi tappar efter jul då. Vad säger du om de andra lagarna i serien? Nej, men det är spännande. Det är liksom för varje år som går så blir det tajtare och tajtare. Och jag tycker den serien börjar bli ännu mer oviss liksom. Så det är jättekul. Nu är det bara slutspel som gäller. Ja, precis. Ja, Carolina Karlsson, du har tagit steg varje år här. Ja, det är kul. Drivet finns fortfarande. Vad säger du om senaste säsongen för dig, för din egen del då? Nej, men jag tycker det har gått bra. Jag har fått mycket speltid. Spelar ju med otroligt duktiga lagkompisar, så alla utvecklar varandra och jag tycker vi utvecklas som lag också då. Ja. Jag har varit och tittat på det här. Du kör. Ja, det är väl många som säger det. Jag stannar inte direkt i duellen utan det är väl full fart ända in. Hur har det känts under sommaren då? Nej, det har känts bra. Vi har sprungit en hel del och kört lite styrka. Så vi kommer att komma till seriepremiär då. Väldigt starka tror jag. Det är slutspel som gäller nu. Ja, det är slutspel. Lycka till. Tack. Vad ska man sätta för de mål då med Karlstad innebandy idag med i svenska superliga? Nej, men vi har ju alltid som mål, eller inte alltid ska man säga, men målet och drivkraften är att vi ska nå slutspel i år igen. Sen får vi väl se om vi lyckas eller inte, för det är ganska jämnt där någonstans mellan lagen 4-11 egentligen tycker jag i år. Men målet är ju att försöka nå slutspel, det är ju helt klart. Vad är det för några nycklar för att infria det då? Nej, men jag tror framförallt om vi kan förändra mer matchbilder själva och kanske vara mer drivande i matcherna och få en större produktion framåt framförallt, så är de där extra målen som vi kanske saknade förra året som vi gör i år då, tror jag. Glimt Sport presenteras i samarbete med Råums Maskin. Vi tar hand om era fastigheter. Elektra Lindblad. Och Motortrend.